Marinette, du på en käng. Nu ska du välja en Miraculous. Men den här gången ska du inte välja åt någon annan. Du bär den själv tills du får tillbaka Tiki igen. Du kan inte göra så där. Att blanda Miraculous ger dig för mycket krafter. Du kan förlora förståndet. Ingen fara, mästare. Jag behöver bara en kraft. Musens. De andra bär jag bara så att jag kan befria kramisarna. Jag behöver dem för att min plan ska funka. Molo, börja pipa!